Gör då. Ser kameran ut som en mobiltelefon? Det kommer att komma ett anfall till säkerligen. Men det är bra om så ni kommer att ha det här fallet. Och då har ni den här sektorn. Mm. Den här sektorn. Okej. Okay. Det betyder att folk som går här borta behöver man inte skjuta på. Men... Och det är en sån här Undertaker. Ja. Han är vårt befäl. Ja. Nu tar han tar en timmespån för att någon sköt på honom. Du, vem kan det ha varit? Det behöver han faktiskt inte göra, för jag började hila honom. Finna vad? Jag började hila honom, så han kan fortsätta. Ska vi kunna få en kommentar till hela? Tror du att det kan vara någon som har skjutit honom här i vårt läge? Jag tror att han hade en NATO-bon i hatt och där. Det var därför han blev skjuten, för han hade fel hatt. Vad har vi sagt om tro? Han hade fel hatt, han hade fel hatt. Vad har vi sagt om tro? No comments. Klart fel hatt. Skjuter du befäl? Har du tekoat två gånger idag? Jag hilar honom, ja. Han hade bara 10 minuter kvar, så han skulle kunna fortsätta. Han har tinkat minst två. Han skulle kunna fortsätta på det, på den hilen. Så tydligen pausas den bara. Har vi tänkt på faktiskt att fler personer blivit utskjutna finnar, alltså, av fienden? Jag sköt en fiende, jag sköt Anton. Så egentligen så tjänar vi alla på att jag skjuter finnar istället. Så att vi slipper... Nice.